välkommen att hålla föreläsning. Jag själv heter Charlotta och jag är också medlem i styrelsen för Kurdiska nätverket. Jag är psykolog som har diskuterat i Lund på en avhandling om kurdisk diaspora. Och nu är jag verksam vid Malmö högskola och är med i Kurdiska forskarnätverket. Tillsammans då med bland annat Khalid Hayati här som ska föreläsa idag. Och då ska vi få en föreläsning om på temat stigmatisering och rasism i det svenska migrationssamtalet och det diasporiska motståndet, ett kurdiskt perspektiv. Och Khalid ska jag säga några ord om först. Khalid är doktor i statsvetenskap och verksam vid Linköpings universitet, institutionen för ekonomisk och industriell utveckling. Och jag tror flera av er känner till Khalid som har forskat väldigt mycket om just det här med diaspora och migration och om transnationalism och gränsöverskridande medborgarskap och vad det betyder i vår tid. Så jag ser väldigt mycket fram emot att få lyssna på föredraget med den här mycket intressanta titeln. Varsågod, Khalid. Jag ska säga någonting om föredraget. Det bygger på en artikel som Khalid just har fått publicerad, eller på väg ut, i första numret av en vetenskaplig tidskrift som heter Sociologisk forskning, som ges ut av Sveriges sociologförbund. Tack så mycket. Tack Charlotta, tack allihopa. Det är kanske första gången för min del att stå inför i alla fall större delen av publiken som är själva kurdisktalande ska ta det på svenska. Så det blir en lite speciell situation. Det är svårt att kommunicera med kurder med ett annat språk än kurdiska. Det har inte hänt mig innan. Men jag försöker vara fokuserad på det svenska och framföra det på svenska språket. Som Charlotta sa, så där, som ni ser ifrån rubriken stigmatisering och rasism i det svenska migrationssamtalet och det diasporiska motståndet. Jag försöker illustrera det här utifrån den kurdiska erfarenheten, alltså den kurdiska diasporan i Sverige. Första gången det var mot 90-talet när jag var doktorand i Frankrike. Så jag satt mig i en bil. Vi åkte iväg för att vara på ett möte tillsammans med några andra kurder. Alltså de flesta som bor i södra Frankrike, kurder, de är från Bakur eller från Turkiet. Så någon som satt i bilen, själv en Zaza-kurd, som vi kunde inte kommunicera med. Han var lärare i franska i Turkiet, men han har svårt att prata franska. Så då är också, vi använde lite blandat kurdiska, turkiska och franska. Så då var någon på bilen frågat mig, alltså har kurderna en stark diaspora i västvärlden? Jag undrade, vad är diaspora för något? Alltså det var första gången jag hörde det här ordet. Jag bara böjde mitt huvud och sen försökte på något sätt säga det, men det jag blandade av skamkänsla och okunskap, alltså för min del. Men samtidigt jag var doktorand, alltså det var i början av mina doktorandstudier och var inte bekant med sådana begrepp. Och detta ledde till att det blev jättestor intresse för mig att jag ska forska om kurder i Sverige och Frankrike, och detta just i samband med begreppet diaspora. Och som ni ser ifrån titeln, faktiskt just nu lever i en situation i Sverige, det samhälls, alltså det här debattsklimatet, det är väldigt polariserade. Det vill säga att den går åt två skilda håll. Alltså det ena är, det finns, ja, man kan säga alltså det är människor, institutioner eller organisationer som sympatiserar med invandrare och flyktingar och visar solidaritet och stöd. Men däremot det finns mycket som betraktar invandrare som, ja, de senaste flyktingarna som kom till Sverige som, ja, förknippas med problem och svårigheter och annat. De två diskurserna som jag också undersökt under de senaste tiderna, närmast under de två senare åren. Så det var det utifrån det jag själv liksom bestämde mig att liksom sätta ett
annat perspektiv på det här och säga att det håller inte. Det måste finnas någon lösning på det här. Det är därför jag kopplade till mina tidigare studier och såg diaspora som en motstånd, som en sorts möjlighet att dekonstruera, att göra någonting nytt utav det här. Inledningsvis vill jag visa några bilder. För kurderna som sitter här och de har bakgrund ifrån krig och förtryck, alltså dessa bilder är absolut inga främmande saker. Men för de som kanske inte direkt liksom har erfarenhet av krig och förtryck, dessa kan leda till en del liksom andra saker som jag kommer göra en del associationer tillsammans med bilderna. Jag kommer inte prata i förhållande till bilderna, men ni får jättegärna se dessa bilder. Var är då? Alltså det kan vara i Syrien eller någon Kobani eller Kurdistan, det är i Mellanöstern i alla fall. Den där lilla pojken ni får med att prata, som syns, alltså en turkisk soldat som står där med det här G3-vapen tillverkat. Det är mycket möjligt att det kan vara någonstans vid gränsen mellan Syrien och Turkiet. Och det är samma sak, alltså ni ser alltså där staketgränsen, det kan återigen vara någon gräns mellan Turkiet och Syrien. Och flyktingarna som försöker ta sig över gränsen. Det är samma sak som visar på mänsklig rörelse från någonstans till en annanstans. Och det är samma sak här. Och här det ni ser är flyktingförlängning. Det kan vara någonstans i Turkiet eller i Bashur eller irakiska Kurdistan. Och det är fortsättning. Ni ser alltså där båtflyktingar, människor som tar sig över Medelhavet. Men vi hör varje dag att de går under och människor drunknas och de lyckas, de flesta lyckas eller inte lyckas. Så det vi hör nyheterna varje dag hur dessa drabbas. Och det är samma sak, den där scenen, det är någonstans i Makedonien. Det är en familj från Syrien som lägger sig på rälsen och vill liksom åka vidare, med de poliserna som försöker att avlägsna dem ifrån det här. Stunden senare, mannen alltså desperat tar en sten och slår sitt huvud med stenen och blodet forsar. Jag har inte denna video, jag vill inte heller visa det här. Men det visar på att människor när de är desperata och i väldigt svår liksom beläget situation. Och det också visar återigen 2014 och 2015 liksom det flyktingsvågor som hade invaderat liksom europeiska vägar och här någonstans på någon motorväg i Österrike. Det är samma sak och återigen samma sak. Och sen det är mötande av till exempel stängda gränser där människor inte får liksom ta sig vidare. Och det där är väldigt symboliskt stark, den här bilden. Som ni ser, alltså polisen kan vara någonstans i Ungern eller någon gräns i Serbien. Så det blir stopp för flyktingrörelsen och den där babysen som här symboliserar liksom det Europa är stängt för vissa typer av människor. Kanske det där är den starkaste bilden. Kommer ni ihåg den där skåbilen? Då är det alltså det chauffören som lämnar flyktingar, 71 flyktingar i där. Då är någon gång i, tror jag, augusti eller juli 2015. Då detta leder till att liksom europeiska ledare, däribland Angela Merkel och Stefan Löfven här i Sverige, de höjer röster. Ja, det går inte, alltså det håller inte, jag måste ta emot flyktingar. 71 människor dör i den där skåpbilen. Så de där bilderna kommer jag ha användning för alltså senare under presentationen. Dispositionen, alltså upplägget på det här. Jag kommer att gå igenom den härskade migrationsdebatten. Och därefter kommer jag att ta några historiska exempel för att bevisa att vi lider av någon sorts historisk blindhet. Alltså av en sorts glömska. Av en sorts ointresse för det som har varit innan, eller för vissa människor som besitter liksom vissa egenskaper eller människor som besitter makt, att subjektskap och vissa dynamiska aspekter. Och detta kommer jag belysa lite teoretiskt med hjälp av de två begrepp som ni ser, monokulturalism och kulturell rasism. Därefter kommer jag använda mig av begreppet diaspora som en sorts motstånd mot den härskande liksom rasifierande diskursen och sätta en definition på diaspora, och mot slutet kommer jag ta upp den kurdiska diasporan och dess utmärkande drag och några bilder som avslut. Okej, den svenska migrationssamtalet som jag sa
från början, den består av två diskurser. Ja, det har jag undersökt faktiskt. Och där man kan hitta gott om sådana diskurser på statsnivå, i media, på lokal nivå, bland studenter, bland yrkesutövare, bland socialsekreterare, bland lärare, bland människor som jobbar med migranter, bland ja, all, samhällets alla institutionella sfärer. Och det består av två liksom, diskurser. Det ena faktiskt betraktar och framställer människor med utländsk bakgrund med problem. Och det där problemet liksom har en hel del underordnade teman och enheter. Inte minst människor som förknippas med säkerheten. Och det som sagt alltså, som tar styrka ifrån den nuvarande globala terrorismen som representeras jättemycket av ISIS och den globala flyktingrörelsen. Så människor förknippas med terrorism. Människor som utgör hotelser och hot för europeisk säkerhet, för sammanhållning av inbördes identitet och människor som ja, i längden kommer vara en sorts ekonomisk börda för vårt samhälle. Och inte minst dessa människor, det är icke-kulturella anpassade, de kan inte läsa västerländska koder och vissa liksom, sociala sammanhang kan de inte ens bete sig ordentligt. Alltså människor som förknippas att de kommer att tafsa på kvinnor och tjejer. Och det är de där sakerna som diskuteras och man hör det liksom många gånger på ett explicit och öppet sätt och många gånger implicit och underförstått. Så den där diskursen är inte bara att det är otroligt stigmatiserande och objektifierande i förhållande i vis-à-vis till exempel flyktingar och människor med utländsk härkomst, utan de åsidosätter och ignorerar väldigt stort till exempel migranternas positiva dynamiska aspekter. Som om hela liksom, migrationen, ni som sitter här, ni representerar problem och svårigheter. Eller i bästa fall kanske vi är ett antal människor som kommer från offersituationer och vi är hjälprättigade och den där andra diskursen ska stå där och hjälpa oss och ta alltså människornas händer och visa solidaritet och stöd. Jag tycker det är både diskurserna, det är otroligt tillräckliga och både trots att de kommer från två kanske politiska liksom block, men ändå de förenas någonstans. De är både stigmatiserade och objektifierande. De båda åsidosätter liksom migranternas positiva dynamiska aspekter. De vill inte ens i debattsammanhang på hög politisk nivå fokusera på som sagt dessa dynamiska aspekter, på människornas transnationella relationer, på alla dessa nätverk och andra liksom, vad ska man säga, liksom institutioner de där människorna skapar. Och dessa som sätter i rörelse en hel del, liksom, det sätter liksom mening åt Sverige och svenskhet. Det ignoreras ganska mycket. Varför det jag undrar, eftersom diskursen, det vill säga synsätten och betraktelsesätten, alltså det som representeras genom den monokulturella eller rasifierande svenskheten, lider av en historisk blindhet. Alltså. Blind gentemot sitt förflutna, som om hela problematiken här stammar från dagens migranter, flyktingar som kommer till Sverige under de två, tre senare åren. Och känns som de där diskussionerna inte funnits förut. Alltså. Som om Sverige liksom representerar liksom en fullskalig liksom demokratisk kultur. Och det är just nu i förhållande till den globala terrorismen och den där globala flyktingrörelsen som jag blivit liksom väckta till att visa liksom attityder gentemot de här ställningarna och de här situationerna. Men jag ska visa att nej, det är inte så, utan Sverige har historiskt liksom varit ett land där liksom rasism och diskriminering har varit en angelägenhet för svenska institutioner. Det är inte ett nytt fenomen. Och det är historisk blindhet, inte gentemot sig själv och sin historia, utan historisk blindhet gentemot som sagt migrationens dynamiska aspekter. Låt mig visa er några liksom utgångspunkter ifrån hur det har gått till i Sverige historiskt. Alltså att påstå att dagens ja, rasifierande och objektifierande och stigmatiserande diskurser att göra med dagens flyktingar eller existensen av en brutal terrororganisation som heter ISIS,
tycker jag personligen det är mycket missvisande, och den döljer och osynliggör en historia som jag tycker att det är relevant att vi tar upp liksom vissa viktiga punkter eller vissa viktiga liksom vändpunkter eller vissa viktiga liksom situationer som sticker ut i denna historia. Sverige har först bland alla andra länder som har inrättat ett rasbiologiskt institut i Uppsala. Och den togs, initiativet var från Socialdemokraterna, den där killen som var otroligt agitatör och revolutionär. Vad heter han? Hjalmar Branting heter han, ja, från Socialdemokraterna på 20-talet. Och det var på deras initiativ och hjälp av Moderaterna, Liberalerna, som Sverige lyckades att, ja, inrätta ett rasbiologiskt institut. Och det är för att rangordna till exempel vilka som passade in i den liksom nordiska rasen, för att, ja, till slut bibehålla en sån rashygien liksom, variant av befolkningen. Och själva fallet, alltså senare, så vi i Sverige har det här folkhemmet. Folkhemmet är helt klart, det är ett projekt för välfärden, att alla svenskarna ska ha lika rättigheter och lika skyldigheter. Men enligt mig och enligt din artikel som jag publicerade 2013 i en fransk tidskrift, alltså folkhemmet också besitter en hel del kulturella och etniskt relaterade manifestationer. Den är inte fri från till exempel att betrakta andra. Det är mycket liksom svenskhet i det här. Och det som förstärks till mer på barnnivå av Astrid Lindgren och vad heter Holgerssons Nils resande och flygande över Sverige att skapa den där sköna Sverige och svenskheten som är otroligt monoetnisk enligt det där. Så där är starka grund kan man identifiera i det här projektet Folkhemmet. Och i parallell med det här och i, under effekten av det här folkhemmesprojektet och det rasbiologiska tänkandet som stod kvar i svenska institutioner, som man inför ett projekt av sterilisering på människor, på icke-svenskar, på vissa etniska grupper som romer och andra som var icke-önskvärda, som de får inte föda barn och inte ha barn i Sverige. Och det är antal, det är otroligt hemskt, alltså antal människor som har varit utsatta för den där sortens politik. Och det varade från 1934 till 1975. Om Sverige vill påstå att det inte lider av sån historisk liksom amnesia eller glömska. 68 000 människor, närmare bestämt, har fallit offer, icke-svenskar, för en sådan steriliseringspolitik. Och det tycker jag det är en del av den historiska rasismen som har varit liksom genomsyrat svenska institutioner. Jag har bara några få exempel. Men när det gäller flyktingar och migranter direkt i förhållande till dem, det var länge sedan, närmare bestämt snart 30 år sedan, som jag första gången att svenskarna liksom i en symbolisk folkomröstning i en liten kommun i södra Sverige, i Sjöbo, heter den kommunen i Skåne. Och det är på initiativ av några representanter för Centerpartiet faktiskt, att man bestämmer sig att inte ta emot flyktingar, alltså på den här tiden. Och jag läste i Mauricio Rojas, han är själv svensk ekonom av chilensk bakgrund, som skrev faktiskt motivet att rösta emot liksom det här inkvoteringen av flyktingar var det att deras kulturer och identiteter var icke passande för svensk identitet och kultur. Så de har blivit nekas tillträde i på den där kommunen. Så det är första tecken på att den svenska konsensusen som fanns kring liksom mottagning av flyktingar och migranter, då det rasar ihop på den här. Det är inte nu alltså 2014, 15, 16, utan det är som sagt grunden ifrån deras biologiskt tänkande, och det är direkt i förhållande till migranterna sedan den startade redan 1988. Året senare som Leif Blomberg är integrationsminister återigen för Socialdemokraterna och en bakgrund från arbetarklassen. Så det han initierar till Lucia-beslutet, det är ett beslut som sätter restriktioner för mottagning av flyktingar. Det var den där Lucia-beslutet betydligt starkare än dagens liksom restriktionspolicy som den svenska, den återigen socialdemokratiska regeringen inför. Så de motiverade sig, ja men det här är, ja, saving integration, alltså det är hindra liksom migration,
för integrationens skull, alltså det här safe, alltså det här protecting, alltså preventing migration for the sake of integration. Det var så motivet. Och det var faktiskt på denna tid också där vi hade, vad heter, vi hade en invandrarminister, Maj-Lis Lööw. Ja, just det. 1988, då flåtade jag stöd. Men du ser väl slutet, det var Maj-Lis Lööw som undertecknade. Ja, inte tecknade, men det var projektet, det var Leif Blombergs projekt faktiskt. Det var han som var integrationsminister på den. Ja. I alla fall, ja, du har rätt. Det var i början av 90-talet Leif som kommer in. Tack så mycket för den rättelsen, jag tar emot det. I alla fall. Så faktiskt, Maj-Lis Lööw pratade också om flyktingkris på denna tid. Det var i slutet av 80-talet. Vi hade inte ens till exempel flyktingar från Bosnien. Vi hade bara de från Mellanöstern. Så det är, man pratar om flyktingkris nu alltså i 2014 eller 2015. Det är inte ett nytt fenomen. Alltså Sverige använde sig av det begreppet på statsnivå redan i slutet av 80-talet och i början av 90-talet. Och detta tycker jag det gav anledningen till flera attacker som utfördes mot flyktingförläggningar på denna tid. Alltså. Det var Flen under attack, Kimstad under attack, några andra liksom förläggningar i närheten av Trollhättan. På väldigt många olika ställen där utfördes sammanlagt kanske nästan 200 stycken attacker med bensinbomber och annat mot flyktingförläggningar. Det var redan i början av 90-talet. Och det är lite senare, så det är 91-92, som viss lasermän som har beväpnat med en sorts gevär som siktade mot människor med utländskt drag och mörk hyade människor. Och han här i Stockholm började att skjuta på människor. Och han lyckades att döda en och skada 10 andra allvarligt, lasermännen. Och sen den politiska utvecklingen gav möjlighet till vissa antimigrantlinjer, typ Ny Demokrati, under ledarskapet av Ian Wachtmeister och vad heter den andra killen som... Bert Karlsson. Ja, just det. De tog, tror jag, 26 platser på Sveriges riksdag, och det är första tecken. Hur mycket var det? Ja, 26 platser tror jag Ny Demokrati tog på Sveriges riksdag. Ja, jag kommer inte ihåg den exakta siffran, men det är bara mina exempel är korrekta. Det blev otroligt mycket polariserande effekter av det här. Och sen att vi har Sverigedemokraterna som träder fram redan 2006 med några få procent, och nu de växer till 20% nästan, och det är... De senaste mätningarna visar att Sverigedemokraterna är den största svenska partiet. Inte så kolossalt avstånd ifrån Socialdemokraterna. De bara har 26 eller 27%, alltså. Så det är, de sätter jättestor liksom, effekt på den svenska politiska agendan. Och helt fallet detta leder till att hela 90-talet, med tanke på den ekonomiska krisen och annat, och 2000-talet, vi lider av att den svenska etniska segregationen ökar i Sverige drastiskt. Så det är en del forskare, jag har läst faktiskt, ja, det är inte så där jag ska ange namn. Alltså Sverige kanske, det är inte ett land som mestadels förknippas med misär och fattigdom, men ändå det är Sverige nämns faktiskt som en av de mest etniskt segregerande länderna i världen. Man behöver inte gå långt, det är bara åk till Rågsved, och du ser till exempel 97% av människorna som kommer därifrån, de är icke-svenskar eller inte från den inhemska kulturen, eller Hjulsta eller Tensta eller Rinkeby, så de förorten är från södra delen av Stockholm, till exempel Sätra och Skärholmen och alla där, Botkyrka-trakten av Norsborg. Så det är otroligt mycket, det är inte bara Stockholm utan Göteborg och Malmö och Linköping och andra platser lika så. Så vi går emot jättestor segregering. Det är därför så en del sociala arbetare, liksom forskare inom socialarbete, för ett par år sedan tog initiativ till en bok. De pratar numera inte om integration utan om desintegration. Att vi i Sveriges städer går emot liksom en process av desintegration. Att det inte bara socialt och ekonomiskt, utan det är, vi upplever en sorts fördelning av människor på basis av etnisk och kulturell och religiös tillhörighet. Jag skrev ett kapitel i den där boken och återigen betonade liksom migrationens positiva aspekter.
Och det är ny Lasermännen 2010, en kopia av det som har varit i början av 90-talet. Och framförallt attacksvågorna som har inträffat under de senaste åren. Så det är flyktingar som är det, i de där populära debatterna som mest som sagt förknippas med problem med presumtiva hot mot det svenska samhället, det svenska etablissemanget, förknippas med islam, med islamisering och Daesh. Men egentligen det, hur mycket har kommit till Sverige under de senaste 2-3 åren? Sammanlagt 300 000. Bara 33 000 ensamkommande flyktingbarn från Afghanistan. 250 000 från Mellanöstern. Och men räkna det andra som har kommit från Nordafrika och andra länder, så det är sammanlagt 300 000. Hade dessa 300 000 mestadels också det kommer från de där länderna som ses som kulturellt och geografiskt avlägsnade från den svenska kulturen, hade de varit liksom presumtiva terrorister skulle Sverige gått under. Detta har inte skett ett enda terrorattack i Sverige. Det är bara någon annan, en kille som var av kanske andra generation, heter Taimur Abdulwahab, och som Özgürcan brukar sätta fantastiska ord på där. Det är återigen den svenska terroristen, det är, som knappt lyckas att döda sig själv på svenska gator. Så egentligen dessa är väldigt missvisande, men det fokus ligger inte på, ligger fortfarande på det, men inte på 145 attacker som har utförts mot flyktingförläggningar under de senaste 2 åren. Och det är fruktansvärt alltså. Och man pratar inte heller mycket om den där attacken, rasistiska attacken som utfördes mot en skola i Trollhättan i oktober 2015 med dödliga utgång och då massor med människor blir skadade. Det är dessa som är konsekvenser av till exempel den där härskande liksom migrationsdebatten och det migrationssamtalet. Så fokus fortfarande ligger på någonting annat. Inte på det verkliga problemet som enligt mig det är dessa rasistiska liksom föreställningar och dessa liksom kulturaliserande och stigmatiserande och samtidigt dessa verkliga attacker som dagligen utförs mot flyktingar. Och sammanlagt 5500 i Tyskland. Bara under ett enda år attacker mot till exempel flyktingmål. Och det var det som mestadels tar liksom plats i media. Ja, det är i samband med nyårsfirande. Det blev liksom ensamkommande flyktingar som hade gått ut och tafsat på tjejer eller sexuellt ofredad människor. Vilket jag tar avstånd ifrån. Men jag tycker den där balansen av till exempel fokus, det är otroligt mycket orimlig. Och varför detta? Tycker jag teoretiskt att vi i Sverige lider, vi alla svenskar också. En sorts av, som jag kallar för monokulturalism. Jag tar det här begreppet från fransk forskning. Vad betyder monokulturalism? När det är till exempel en enda kultur, det vill säga majoritetskulturen, vill sätta agendan på det hela offentliga rummet. Och det är på bekostnad av alla andra kulturer. Det betyder att andra kulturer i identitetssammanhang, i representationssammanhang, i erkännande sammanhang, de är exkluderade från institutionella sfärer. Och det är inte konstigt att man på senare ord betonar väldigt mycket den svenska värdegrunden utan att de själva lyckas att leverera någon tydlig definition av det här. Så det är monokulturalism. Och sen i ljuset av det här har vi kulturell rasism. Förut, alltså där under koloniala tiden, rasismen förknippades mycket med biologiska termer. Att då det utseende av människor liksom färger på människornas hud och hår och ögon och all liksom det kroppsliga, det fysiska var liksom markörer för att förhålla sig rasistiskt till dessa liksom människor. Men idag har vi gått över från biologisk rasism till kulturell rasism. Och det är en sorts rasism som normaliserar och privilegierar liksom den härskande majoritetskulturen. Det vill säga det är inte längre i debattsammanhang, man pratar inte om gemensamma demokratiska värden. Man pratar inte hur ska man lyckas till exempel att med hjälp av demokratiska lagar och demokratiska principer åstadkomma ett fungerande samhälle, en fungerande gemenskap. Man pratar om kultur. Det känns om att vara civiliserad och det är svenska kulturen som representerar liksom civilisation.
Och det är bara osiviliserat och tillbaka dragen eller till exempel ja, ha vissa beteende eller företeelse mot kvinnor och barn, det tillhör en annan kultur. Så det är mycket kulturaliserat i den där bemärkelsen, så det är väldigt starkt inslag av kulturell rasism. Och det är självfallet då det är nu mera, men är inte längre subtil och underförstått och det är dolt. Man går ut liksom med tydliga manifestationer av kulturrasistiska hållningar. Man pekar ut tydligt, man nämner människor, man framställer människor i förhållande till kultur och etnicitet och religion. Det är som om i det här fallet människor reduceras till avvikande kulturella varelser. Så det är svenskheten blir representation för individ och människa och invandrare blir representation för kultur och religion alltså. Hur ska till exempel en demokratisk institution bli fixad i samarbete eller gemenskap eller cooperation mellan kultur och individ? Det går inte. Så därför när jag står framför mina studenter, jag första frågan i sådana undervisningssammanhang som jag ställer, vilken är den största etniska gruppen i Sverige? Så de levererar olika svar. Det ena säger det syrier, det andra säger finländare, det ena säger danskar, norrmän. Men det är sällan att någon säger det är svenskarna själva som utgör den största etniska gruppen. Varför det? För att majoriteten som är normaliserad blir blind för sig själv. Men är inte kultur, men är inte etnicitet, men är inte religion. Men representerar civilisation och institution och individ. Och det är dock alltid andra som är kulturer och etniciteter och religioner. Så som Frans Fanon säger, man är antingen eller. Och man blir mött av sig själv genom dem. Han säger, jag fick veta att jag var svart genom fransmän. Den där färgen har ingen betydelse för mig. När jag ställer mig framför spegeln, och det är fransmännen som är mitt spegel, säger, ja men du är svart, alltså noir, neger snarare. Så det är helt fallet, alltså svenskheten som har skapat invandrare. Här sitter några. Invandrare är fullständigt missvisande begrepp. Det finns inte. Det är bara Sverige som har skapat det här. Invandrare betyder en uppsjö av olika sociala, kulturella, etniska, historiska, politiska, könsneutrala, könsrelaterade människor som hade de fått möjlighet, de hade krigat mot varandra och förintat varandra till och med. Det funkar inte invandrare, men varför det? Men insisterar människor invandrare, för invandrare har en funktion och den fungerar som monokulturalismens eget motstycke. Alltså svenskheten får betydelse alltid i relation till någonting annat. Och det ställs i relation till invandrare. Och det är i förhållande till invandrare som svenskheten får betydelse. Och jag hörde faktiskt i seminariesammanhang bland studenter som går på svenskt universitet. De är ganska, jag försöker vara lite mer diplomatiska och subtila. De lyckas inte. De visar sig i slutändan. Det är ständigt vi och dem alltså. Till och med de goda lärarna som säger och pratar om elever med utländsk bakgrund alltid betonar, vi måste hjälpa dem, vi måste hjälpa dem. Vem är vi, jag frågar, vem är de då? Du är lärare, du har 20 stycken barn i samma klass och de besitter olika former, det ena är lång, det andra är kort, det ena är tjock och andra är smal. Så det är, du är lärare för dem alla i dina elever, du är redan har gått snett och fel alltså. Och hon eller han kommer att bli lärare i 40-45 år i våra skolor. Så det som Edvard Said säger, i den där sortens av kulturklimat rangordnas människor alltid utifrån kultur, etnicitet och utseende. Så det är därför säger jag alltså, att på grund av monokulturalism och kulturell rasism lider den svenska historien av en sorts blindhet och som om det här minneshorisonten krymper, blir blind för sig själv och sin eget liksom det förflutna. Och konsekvenser som jag sagt flera gånger, fortsatt social utanförskap, mer segregering, mer etnisk polarisering, mer växande socioekonomiska klyftor, mer fokus på problem och mer stigmatisering. Och låt alltså för mig, om jag 100% liksom, inte 100% liksom kvar i det postkoloniala liksom betraktelse, så jag vill jättegärna se en
vad ska man säga, hopp också. Jag vill jättegärna se att det inte är som människor som sitter där ska till exempel rangordna sig eller underordna sig liksom under dessa diskurser och köpa, vilket många människor gör det. Så den härskande diskursen, alltså det här sättet att betrakta människor, dessa stigmatiseringar och objektifieringar, brukar liksom ganska mycket internaliseras av till exempel människor med, som är själva utsatta för det här. Men för mig finns det ett motstånd inte mot det här. Och jag är jätteförtjust, och det är min forskning som har hållit på i 15 år, mer än 15 år. Så jag kallar för det diasporiska motståndet som ni sitter här. Och jag sätter ett extra begrepp och det jag kallar det för diasporisk liksom, subjektivitet. Först jag måste liksom återbesöka några eminenta forskare inom fältet. Jag vill inte liksom presentera dem allihopa. Ni kan se namn inför varje mening. Alltså först måste jag säga att diaspora det är en motståndsarena. Diaspora går inte ihop med, som står det, med assimileringspolitik. Som Özgürsen säger, jag flyr Turkiet för att vi flyr assimilering. Om ni vill assimilera oss här återigen i Sverige, vad är meningen liksom med den där flykten? Vi har redan varit där. Så det diaspora och assimilering, de två hör inte ihop. Absolut inte. Det går inte till exempel att föreställa sig att Sverige till exempel värnar om värdegrund och kör på en dold assimileringsagenda och samtidigt förvänta sig att olika diasporiska och transnationella gemenskaper underställer sig detta. De också kommer att hålla på sig. Så diaspora det är en motståndsarena, samtidigt det är en anti-assimilerings social gemenskap som Gabriel Schiffer betonar det här. Och det är diaspora besitter flöden av rumsliga berättelser. Det är olika berättelser som kommer in i sammanhanget. Som går från generation till generation, från kön till kön. Och det sätter olika agenda på olika dagar och olika liksom, plattformar. Som Homi Bhabha säger, det är källa till postkoloniala kontraestetiska framställningar. Och Stewart Hall också säger, ja, men det är exempel på hybriditet och egen makt. Alltså. Vad betyder hybriditet? Så det är människor från olika etniska bakgrunder. Och framförallt deras andra generation, deras barn, de kommer och möter varandra här i Sverige, i förorterna. Ungdomarna går ihop, det är inte, de kan hålla på sin egen etnicitet och diaspora, men samtidigt det finns en hel del överbryggande projekt och liksom samröre mellan dessa ungdomar, och det är hybriditet. Det är inom musikproduktion, inom sport och andra liksom former av aktiviteter. Så det blir exempel på subjektivitet och egen makt som Stewart Hall betonar det här. Och samtidigt diaspora, också en arena, det är en sorts ansträngning för att uppnå offentlig synlighet. Så jag kommer ihåg när Mahmoud Bakhsi sa att när på 70-talet fanns det väldigt få kurder i Sverige. För att få den där offentliga synligheten, de använde liksom det anti invandrade lagen på denna tid och de anordnade en protestmark från Stockholm till Norrköping. Migrationsverket eller invandrarverket fast på denna tid. Så det är första gången svensk media visar intresse för vad är det? Det är kurder. Vad är kurder då? Så det är många diasporiska grupper som liksom kämpar i dessa länder för att ja, vinna uppmärksamhet och vinna offentlig synlighet i dessa offentliga platser. Och samtidigt det är meningen att få politiskt erkännande för sin identitet och kultur. Och det betyder också förankring i det här, en sorts av dubbelförankring. Så det är när man, diasporan, så man är inte diaspora om man inte har anknytningar till ett tidigare hemland. Det måste finnas det här. Men samtidigt dessa förvandlas till riktiga liksom, transnationella förbindelser som binder samman minst två eller flera statsgränser. Kurder, som är, kommer jag visa utifrån mina exempel, ifrån Sverige. Okej, diskurserna och relationerna med Kurdistan, det är vardags liksom, frågor. Men samtidigt kurder i Europa och i andra länder. Så det finns dessa dagliga liksom transnationella och gränsöverskridande förbindelser som binder samman flera stater.
kurder mellan Norge och Danmark och Finland och Tyskland och USA och Australien och till och med Japan, Kazakistan, Uzbekistan, den är en del av den klassiska kurdiska diasporan. Så det är som sagt det är också exempel på en sorts multilokalitetstillhörighet men också mycket gränsöverskridande som jag kallar för medborgarskap. Jag återkommer till där jag menar med det här. Och återigen så alltså avslutar den teoretiska biten av diaspora framställning genom att ett begrepp som jag tar ifrån mig själv och Magnus Dahlstedt, alltså det är diaspora, det är exempel på subjektivitet. Det är inte objektivitet, det är mycket som händer inom det här. Den kurdiska diasporan, så den kretsar kring tre centrala komponenter, tre särdrag. Och det är, som ni ser i ett antal namn, dessa är eminenta forskare inom kurdisk diaspora och ett antal andra, förlåt om jag inte satt allas namn där, men det är Mino Alinia, Ann-Katrin Emanuelsson, Ersu Aliasi, jag och mig och Charlotta Zettervall som sitter där och du har presenterat mig. Dessa är bara en del av några av få forskare i Sverige inom den svenska kontexten som forskar om kurdisk diaspora. Så dessa liksom inslag av kurdiskhet eller diasporiskhet kan man hitta i olika former hos dessa forskare. Men jag sammanfattar detta i tre punkter eller tre komponenter. Först, en historia av spridning hos kurder. Och den går tillbaka till jättemånga år, kanske 500 eller 600 år. Den första spridningen kanske skedde, ja, som jag har tittat faktiskt i den moderna biten. Men delvis också det här rivaliteterna mellan det ottomanska och persiska imperiet, vilket ledde till att många till exempel kurdiska stammar har flyttats, självmant eller tvångsförflyttats. Så det är inte så konstigt att till exempel i nordöstra Iran har vi gjort till 2 miljoner kurder. Dessa är produkter av de där gamla rivaliteterna mellan dessa två imperier. Så det finns en spridning i många sammanhang, det är inte frivilligt utan det är påtvingat. Ni som sitter här, de flesta av er är produkt av någon form av förtryck som ni har upplevt i de dominanta staterna i Turkiet, Iran, Irak och Syrien. Den aspekten av kurdisk diaspora, det är ett etablerat begrepp och accepterat inom diasporaforskning. Den andra punkten som också är jätteviktig är att upprätthållandet av sorts av hemlandsorientering. Det är det kurderna som har visat i alla dessa år, de är strikt orienterade mot sina forna hemländer. Det går inte att föreställa sig, också teoretiskt i diaspora sammanhang, om den där aspekten inte finns. Och det förstärks liksom av vissa saker. Så först från början var det en offerdiskurs bland kurderna väldigt stark. Och den lever kvar, men det har blivit mindre betonad under de senare åren. Men från början alla kurder i diaspora sammanhang, så fort alltså någon främmande gick fram till dem, alltså vem är du, som man började att klaga, jag vill bli gasbombade och elskjutna och förtryckta, mitt språk är förbjudet, jag har inget eget land. Och det är mycket med det här trauma och tragedi som förstärker den där offerdiskursen eller offeraspekten bland kurder, vilket är berättigad och befogad eftersom det är en historia visar på det, tvångsassimilering i Turkiet och gasbombningarna och folkmord i Irak och avrättningarna i Iran och att förbjuda liksom identitet och all politisk existens. Och ytterligare ett slag i hemlands orientering som Charlotta Zettervall skriver om, det är mycket berättelse. Och det där hemlandet bland kurder, alltså utöver dessa faktiska förbindelserna som upprättas mellan Kurdistan och liksom dessa mottagarländer eller det vill säga Sverige eller andra länder, det är mycket berättelser om Kurdistan i familjerna som finns och det överförs till barn. Och det är i likhet mellan en gång i tiden liksom pontiska greker söder om Svarta havet gjorde inom sina familjer. De hade aldrig sett Grekland, men de förskönade Grekland för sina barn. Så det finns en hel del idealisering av liksom kurdiska som överförs till andra som generation. Med den där berättelsen som Zettervall pratar om, det är berättelse av
en politisk generation. Några av er som sitter här och representerar den där äldre generationen som är politiker, som är aktivister och genom sina berättelser sätter en specifik agenda i diasporisk tillhörighet och hemlandsorientering. Men en viktigare inslag i det här, det är statslöshet som Barzo Aliassi pratar om. Jag också betonade det i min forskning. Och det är statslöshet bland kurderna gör att hemlandsorientering blir jättestark. Så det är inte så konstigt att många säger att alltså, kurderna i diaspora är betydligt mer nationalistiska än kurderna i hemlandet. Och detta, varför det? Det är av naturliga skäl. Kurderna behöver vi behålla form av identitet och gemenskap, tillhörighet. Och detta till exempel, man ser det i berättelsesammanhang, i romanskrivande, i när man producerar barnböcker och barnlitteratur. Men när man skriver poesi, när man till exempel gör filmer, när man gör reportagerna, när man samlas på biblioteket, det är av den anledningen, annars varför till exempel ska ett kurdiskt tema finnas och samla människor under det här taket. Överhuvudtaget varför ska till exempel ett kurdiskt bibliotek i diaspora sammanhang finnas. Alla dessa som Barzo Aliassi uttrycker det är tecken på statslöshet i någon annanstans. Så kurderna i diaspora är väldigt engagerade att betona det här. Och det är många av dem också höjer rösten och kräver till exempel flagga och en självständig stat för kurder. Gränsöverskridande medborgarskap som det är den tredje komponenten som jag har forskat ganska mycket om. Och det är, först måste jag säga, den politiska kontexten och dess betydelse för kurderna är väldigt viktig. Jämför kurderna i de där länderna, ni vet bättre än mig. Man säger att det finns 800 000 kurder i Tyskland och 200, upp till 200 000 i Frankrike, 150 000 i Belgien och lika mycket i Holland och i alla andra länder. Men kanske sammanlagt kurderna i Sverige bara upp till 90 000, 100 000. Man vet inte, för att kurderna registreras inte som kurder utan som iranier, syrier, irakier och turkar. Så det finns en sorts statistik, total underrepresentation eller orepresentation av kurder. Men Sverige är väldigt viktigt, för Sverige har tagit nästan mer än hälften av kurdisk intelligensia. Till och med de som har varit engagerade i socialistisk rörelse och hade drömmar att åka tillbaka till Kurdistan och inrätta en proletariatstat, de blev så småningom själva kurder i diaspora sammanhang och började producera barnlitteratur och skriva kurdisk poesi. Till och med den första generationen av kurder som hade kommit till Sverige och andra länder, som Martin van Brunsen säger, de blev medvetna om sin kurdiskhet genom flyktingar och genom sina barn. Alltså. Det är andra generationen som upptäcker sin kurdiskhet före sina föräldrar. Så det är jätteviktigt, och Sverige faktiskt i det här sammanhanget spelar otroligt stor och avgörande roll för kurdisk identitet och det här kurdisk diaspora. Och genom kurder och andra liksom migranter och migrationsgrupper, då det är Sverige blir utvidgad. Vad menar jag med det här? Att Sverige inte stannar längre inom sina formella gränser. Sverige i Kurdistan, Sverige i Tunisien, Sverige i Marokko, Sverige i Irak, Sverige i Hewler, Sverige i Diyarbakir, Sverige i Teheran. Sverige är överallt, och det är en verklighet. Så det är i diaspora studier man utgår inte ifrån de fysiska, faktiska gränserna, utan man tar det på sociala och politiska och ekonomiska processer. Och det är inte konstigt, till exempel, man säger att 30% av den politiska kåren i irakiska Kurdistan, de är svensk medborgare, de har någon form av anknytning till Sverige. Och det är alltid möjligt att när du är i Kurdistan, någon människa dyker upp och pratar svenska ifall du är svensktalande och inte kan annat språk än svenska. Så Sverige också genom dem utvidgas, och det är också del av den där subjektiviteten och dynamiken som diaspora besitter och lyfter Sverige jättemycket i de där sammanhangen. Och det är Sverige, jag pratade med någon gång med representanter för Socialdemokraterna och säger, men herregud, och skynda er, alltså det är i Bashur, alltså i södra Kurdistan eller irakiska Kurdistan, gå och öppna ett konsulat. Ja, de var väldigt tråga. 22 stycken konsulat redan har öppnats där. Sverige var bland de sista som har gjort det. Av sina klassiska liksom konservativa rädsla för Turkiet. Jag vet inte vad liksom. Så det är annars Sverige besitter de bästa kulturella, sociala och ekonomiska möjligheterna att liksom sätta ännu mer styrka på sig. Och det är självfallet, det kommer från den dynamiska aspekten av migration, vilket den där debatten aldrig betonar.
Och det händer faktiskt i enstaka sammanhang där en politiker dyker upp och säger om titta på kurder i övrigt och det här. Det är väldigt sporadiska och enstaka liksom engångsföreteelse. Det har inte blivit systematiserat till exempel att migrationens positiva aspekter betonas. Aktiviteterna som kurderna påvisar från politisk mobilisering, sport, dalkurs som ni vet, alltså den också kurdiska ungdomar som fäster väldigt mycket hopp vid det här. Och det är inte bara till exempel ett arrangemang för sports- och idrottsaktiviteter, utan det är en arena för gemenskap och identitetsbildning. Den erbjuder kurdiska ungdomar liksom, det är mycket bättre till att associera sig med radikala organisationer och bli radikaliserade och gå till Daesh eller visa någonting annat. Och det är mycket produkter och mycket produktivitet och mycket resultat inom alla de där områdena som ni ser, alltså sport, media, internet, tryckeri, publikationer, politisk mobilisering. Att det inte ni öppna tidningar eller öppna TV, ni alltid, det är mycket möjligt att under veckan ni ser någon person av kurdisk bakgrund inom det, i det kulturella rampljuset, inom politiken, inom media, inom debatten, inom till och med känsliga debatten om genus. Ni hittar alltid någon kurd som har någonting att sätta på agendan. Och inte minst till exempel i engagemanget i det här antiterrorkriget. Här det finns en jättestor mobilisering härifrån i Sverige och i form av till exempel skicka olika former av hjälp eller stöd till drabbade och inte minst till exempel kvinnoaktiviteter, alltså civila organisationer som har inrättat här i Sverige, och det sätter jättemycket liksom styrka i Kurdistan. Jag har varit där för ett par månader sedan och besökt de där organisationerna. Det är många som har sin bakgrund från Sverige. Väldigt starklandade kvinnoorganisationer. Otroligt realistiska, duktiga. Man blir glad och lycklig när man ser att det finns så mycket styrka. Och inte minst med ungdomar. Alltså, titta på genomsnittligt alla etniska grupper i Sverige. Den bästa studentorganisationerna som är klassiskt väldigt aktiva i jämförelse med till exempel den svenska universitetens, vad heter, utrikespolitiska förening. Det är kurdiska studentförening eller studentsförbundet. De har bara 70-80 medlemmar på Örebro universitet. Jag brukar åka dit minst två gånger om året och se. Och kurder, de minns alla till exempel migrationsdebatten i olika städer. Vi var där senast i augusti, Nyköping. Jag fortsätter liksom att reverera den där debatten om migration i olika sammanhang. Så det finns väldigt stark kurdisk närvaro i de där debattsammanhangen. Ja, så det är alternativt tänkande för mig, svenskheten ska liksom ifrågasättas. Vi behöver de två härskande diskurserna. Vare sig den solidaritetsdiskursen eller problemdiskursen, för mig det är väldigt missvisande och otillräckliga. Vi måste sätta en demokratisk agenda. Vi måste förstärka gemenskapen genom liksom demokratiska institutioner och ömsesidigt erkännande. Någon form av multikulturalism. Och det är markera mot icke-fientliga praktiker och föreställningar i det svenska samhället. Vi måste vara liksom svenskheten, förhålla sig flexibelt och vara mer inkluderande. Medborgarskap och rättigheter ska betonas. Det är inte längre den ensidiga institutions-, nationstatsbaserade form av medborgarskap som gäller. Vi besitter, och inte bara juridiskt sett dubbelmedborgarskap, att människor som sitter här deltar i flera samtidigt och simultant i flera länders sociala och politiska processer. Så det är en form av medborgarskap, så vi måste, det är en rättighet att människorna här söka erkännande för det här ur den svenska staten. Och det ska vara ett starkt inslag och en angelägenhet för den svenska staten. För det är den besitter liksom makt och egen makt och dynamik och det där. Ska avsluta med det här och några bilder. Så avslutet, jag måste säga att migrationen, det är en återkallelig process. Så de svenskarna som lever med nostalgi från 60- och 70-talen ska återställas till denna tid. Det är passerat. Det går ju inte.
Och så det går inte, det är väldigt kontraproduktivt att hålla på dessa liksom stigmatiserande diskurser. Så istället liksom tycker jag att fokusera på migrationens dynamiska och positiva aspekter. Se här, se diaspora, se alla dessa transnationella relationerna, alla dessa nätverk och organisationer som skapas. Titta på riksdagen. Just nu sitter det minst 6 kurder, alltså det är ledamöter av kurdisk bakgrund. De håller inte bara en ensidig agenda, självfallet de är jätteaktiva inom sin svensk politik, men samtidigt kombinerar de den svenska politiken med någon form av annan politik som går över statsgränser. Och det funkar. Och det är tack vare att de i Sverige liksom kan uppdatera sig själv i politiska sammanhang och kan säga någonting i förhållande till politiken i Mellanöstern att säga och komma med. Så det är dags att bilda Sverige som lever upp till sina demokratiska traditioner. Och mångfald, alltså det är, jag sätter en annan definition på mångfald, men jag ska visa det här genom några bilder som jag ska visa avslutningsvis. Ni känner igen den här filmen. Det är Karl Mustafa Jan. Han skrev en roman för några år sedan som jag var en av de mest debatterade i svensk media faktiskt, näst intill dagarna. Det är mycket självbiografi. Kanske okej, vi pratar om återvandring. Och det är hans föräldrar som upprätthåller en diskurs av återvandring. En sorts påminnelse till sina barn, här är inte vårt land. Vi måste återvända, det är vårt land. Så det enda föräldrarna har i förhållande till sina barn som växer i Sverige och utvecklar sina projekt. Men den där återvandringen sker till slut. Och det är mamman i kistan som fraktas hem och får begravning. Här sitter en annan levande kurd. Jag aldrig brukar, den är gammal från när du var kandidat till EU-parlamentet. Men förlåt, jag brukar aldrig fråga dig. Jag snor dina bilder och så. Så jag använder i undervisning. Faktiskt, jag presenterade i Ryssland till och med senare när jag var där. Och de har googlat på det, de har hittat det och genom rysk Google, och de har visat det också. Så där, jag har gjort det, jag gör det varje gång. Så dessa är exempel på, men förlåt de där bilderna, det är bara få bilder. Om jag skulle liksom visa bilder på dessa eliter, på människor som gör någonting i diaspora sammanhang, skulle liksom övergå till flera hundra, men det är bara några få som tar som exempel på människor som är beteckning eller bevis på den där dynamiken som jag själv söker, och människor som är engagerade i överstatsgränser, som man deltar i minst 2 länders politiska och sociala processer, man kombinerar en kurdisk och en svensk agenda med varandra. Här ni ser den där killen som heter, för närvarande spelar han i Hammarby, det är Jilvan Hammad. Han faktiskt, ni ser honom i svensk landslags tröja, han spelade också för svenska landslaget. Han var också proffs i tyska, vad heter Hoffenheim tror jag, för ett antal år. Otroligt intressant, kurdiskt talande och svenskt talande. Han är född i Baku i Azerbaijan av föräldrarna från irakiska Kurdistan. Det är ett riktigt exempel på diaspora och diaspora tillhörighet. Alltså. Ser ni alltså den där dubbelheten som är både och? Alltså från landslagströjan till den kurdiska dräkten, och står han med där, han var kapten för Malmö FF, alltså där porträtten bakom. Han står i kurdiska dräkten bredvid den kurdiska flaggan. Och hon ni känner i Lavien Muhtadi, en av våra genusgestalter och feminister. Och en del icke-kurder, liksom, Hassan Khamiri, han, den där vackra killen, faktiskt han sätter otroligt starka ord i svensk litteratur. Och det är tack vare honom alltså vi ser nya meningar i ordskapande. Och till och med kurderna lyckas att rekrytera liksom, att föra in kurdiskhet i en del svenska, att göra en sorts liksom synergi eller sådär, ja, rekrytera till, som ni ser alltså Fredrik Malm som etnisk svensk men visar otroligt mycket engagemang för kurdfrågan och kurdiskhet. Det är ytterligare en
framgångsrik kille, iranier Ali Ispati, som sitter i riksdagen och i styrelsen för Vänsterpartiet. Det är han faktiskt som en av dem som skrev det politiska programmet och stadgar för hela Vänsterpartiet. Och det är många andra. Och den där tjejen, vad heter hon? Darin, ja just det. Också ung tjej sitter i riksdagen. Och den trevliga killen som är alltid trevlig mot mig, Ismail Khan från Uppsala. Och Shadia Khanum som ni ser. Och den kontroversiella som är aldrig nöjd också sitter i riksdagen. Och han kille heter Ardalan Shekarabi från Iran och han är en av vår yngst, bland de yngsta ministrar. Vad är han för? Civilminister. Ja. Och den killen från Syrien, faktiskt inte mycket skolgång men väldigt framgångsrik inom utbildning och utbildningsminister i Socialdemokraterna. Och Samir Abu Ait, alltså en av de bästa faktiskt reporterna i Mellanöstern. Jag undrar varför till exempel både TV4 och SVT har exkluderat honom. De har han skickas till Thailand och de där städerna. Jag gör rapporter om till exempel skallbaggar och insekter. Men han var bäst i Mellanöstern. Jag tycker det finns en dold agenda i det här. Att man vill, alltså det andra i alla fall, det är svartsjuka. Vill inte se till exempel en kille som kan språket, kan kultur. Och de andra som heter Kerstin och någonting annat som går fram och gör sina rapporter. Tvekar och rädd och tills tar första steget. Samir Abu Ait har redan hunnit skicka 3 stycken rapporter från Mellanöstern. Och den där skäggiga mannen som just nu är aktuell på svensk TV, Soran Ismail, och han Darin, just det, och statsministern och titta till exempel när det blir första maj och så hur mycket lyckas till exempel de klassiska eller de etablerade svenska partierna samla folk. Men om händer för kurderna och det är en sorts högtid eller politisk fråga så de kan invadera hela Sergels torg. Som ni ser alltså att det här man håller i både kurdisk och svensk flagga, det är sorts visa att man är både och alltså. Man kan kombinera de två identiteterna med varandra och det ena inte utesluter det andra utan de kan två fungera hand i hand och så därför det finns goda skäl att kurder och andra icke-kurder kräver erkännande för sin identitet och tillhörighet och annat hos den svenska staten. De ska inte fortsätta att köra på monokulturalism hela tiden som de gör på svensk dagis och alla andra institutioner. Syrianska exempel på också framgångsrika liksom invandrargrupper. Om syrianer i Norrköping och ända liknande städer alltså bestämmer sig inte sälja alkohol eller kaffe till svenskarna, hela nationen kommer att bli sammanbrott på 2 dagar. Tro mig mina damer och herrar, alltså. Det är så. Och lika som med assyriska och vår dalkurd, att hålla kurdisk flagga och all det här festerna och ändel också könsord, benamus och sånt som kurdiska barn brukar lansera då utan de vet vad det betyder. Så det är otroligt mycket också match och kultur och där. Men det är också erbjuder kurdiska ungdomar otroligt mycket sense of belongingness. Så det här är identitet och sånt alltså. Men det där alltså, han, Zlatan, så jag vill avsluta med honom. Jag bara vill säga att det som han har åstadkommit för Sverige, ingen annan genom historia lyckas att göra. Det är tack vare honom, så en liten kille i Vietnam, 11 år, vet vad Sverige är. Inte tack vare kungen eller ingen annan liksom figur eller gestalt som i hela Sverige. Men när hans bror, äldre bror, går bort. Jag hittar inget inslag i svensk media om den där händelsen. Ingenstans. Jag försöker att hitta, och jag lyckas, att hitta det på YouTube och andra ställen, faktiskt i arabiska kanaler. Inte i svensk. Varför det? Sverige bara, den monokulturella, vill ha den där biten av Zlatan. Inte det där. Att Zlatan står där, och i självfallet med religiös islamisk, de är från Bosnien,
ser ni en imam som står där och kistan där framför med det islamiska skriftet på. Det där är exkluderat. Den andra, den biten av Zlatan, Sverige är inte intresserad. Så därför ser vi mycket demagogi och mycket dubbelhet och dubbelmoral i hur Sverige närmar sig till exempel de där subjekterna. Jag vill att Zlatan är representerad i sin fullo alltså. Och det är som ska diaspora grupper liksom kräva. Intressanta föredrag och jag ska se om jag kan hjälpa Khalid att hålla emot med namn och så också. Ja. Så vi får en ordning på frågorna. Är det några, någon som vill börja? Jag ska ha två frågor. Ja. Finns det fler frågeställare? Ingen mer som vill ställa frågor? Det kanske kommer. Vi börjar där. Varsågod. Ja, tack. Tack Khaled för alltså jättebra presentation och ett alltså jätteintressant ämne som gäller mig självklart som rymmer i den kategorin invandrare, flykting eller vad kan du kalla det, diaspora. Alltså du sa någonting om diaspora och subjektivitet. Kan du förklara lite mer vad menar du med det? Alltså jag känner inte till det, alltså det är subjektivitet eller subjektiva. Och det andra, hur kan du förklara till exempel de kriminella gäng som befinner sig just nu och som faktiskt kommer från den invandrare bland citattecken sfären. Hur kan du förklara det och hur kan du alltså ge en bild på den positiva diasporan medan du har sådana fenomen? Ursäkta, kan ni upprepa frågan som du först här? Alltså Kagnosat har frågat mig vad diasporisk subjektivitet betyder. Det var det, eller hur? Och sen, om jag betonar jättemycket dynamiska och positiva aspekter av diaspora, men hur ska jag förhålla mig till fenomen som ungdomskriminalitet och kanske politisk islam och sånt också ingår i det här? Eller förtryck mot kvinnor och de där snackarna som alltid förknippas med grupper med utländsk bakgrund. Då är de frågorna. Jag har lagt till lite så där. Kan jag komplettera med en fråga här? Ja. Jag tänkte det här, tack för en bra presentation, jätteintressant. Tack så mycket. Det jag har funderat mycket över att den här svenskheten som är exkluderande, som
du beskriver i den formen av svenskheten upprätthålls mycket av människor med utländsk bakgrund också. Yeah. Och varje gång jag ser eller hör någon uttala sig om något, vad ska jag säga, något samhällsfråga, en samhällsfråga, så blir det mycket förenklingar åt det ena eller andra hållet. Det blir svart eller vitt. Ja. Det blir förorten som en plats för kvinnor, för tryck, för våldet, för radikalisering, för allt som finns dåligt i samhället. Utan några nyanser, utan några andra beskrivningar. Och tyvärr så finns nog många som är inblandade i den debatten, som hjälper till med den förändringen, hjälper till med avslöjanden och kanske att man sätter fingret på vissa problem, men också kanske hjälper till med att det blir svart eller vitt. Mm. Och hur tänker du där? Okej, okay. Bra fråga. Ja. Begreppet hederskulturer. Varför används det? Och vad innebär det? Den första frågan om Carlos Adam diasporisk subjektivitet, alltså, det är egentligen det är en del diaspora forskare, typ William Safran i likhet och några andra, som framställer diaspora som en angelägenhet för det forna hemlandet. De mindre betonar till exempel det diasporiska livet här och nu. Och detta tar ifrån diaspora en hel del liksom positiva eller dynamiska egenskaper. Och det är det. Och samtidigt å andra sidan, det finns majoritetssamhälle som intresserar sig av andra liksom aspekter av människor som kommer från andra kulturer och andra liksom sociala bakgrunder. Så för mig, att titta på de där liksom transnationella relationer, det skapande och vad ska man säga, kreativa aspekten av människor som skapar nätverk, som skapar organisationer, som är verksamma och aktiva inom media, internet, online och här. Och KKK var inne och frågade mig, och får inte nämna till exempel det kurdiska riksförbundet, vilket jag också hjälpte till och var aktiv i, som har funnits i som mer än 35 år nu, alltså. Och en gång i tiden hade den 8000 medlemmar, och det var representerad paraplyorganisation för 48 till sammanlagt för upp till 50 olika föreningar över hela Sverige. Dessa är exempel på just den där kreativiteten och subjektivitet som faller bort i den där medien. Det är det jag menar, liksom. Det är mycket kreativitet och mycket skapande och mycket framstående i de där situationerna som jag nämnde, exempel i det politiska, i det kulturella, i det sociala, i det akademiska, i idrottssammanhang och i politisk mobilisering. Dessa allihopa illustrationer för diasporisk subjektivitet som jag vill jättegärna betona, istället för bara diaspora en angelägenhet för ett tidigare hemland. Då när situationen är rätt, människorna ska återvända, som William Safran betonade, och de betonade jättemycket den där offerkänslan hos diaspora. Jag distanserar mig från det här. Din andra fråga är, ska förhålla oss till kriminella och människor som radikaliserar sig. För mig, varje fall ska behandlas som fall. Oavsett bakgrund, när man begår brott ska man se det som ett brott och isolerat brott. Inte en beteckning på att människor besitter en viss kultur eller en viss religion. Så fort du har gjort det här, så för mig, jag har svårt att även till exempel medge eller delta eller stödja till exempel de som söker brottslingarna. Säger jag, men du är inte ute efter liksom brottslingar, du är efter deras kultur och etnicitet och religion. Det är som gör mig väldigt förbannad i jättemånga gånger. Men det finns ett jättestort intresse att ja, men det är naturligt att till exempel brottet är
ungdomar med utländsk bakgrund, de har en sorts överrepresentation. För att de kommer från Rågsved. I Rågsved finns bokstavligen inga svenskar. Och det är brott som begås av människor som bor där. Det är de som är representerade där. Men återigen, jag betonar. Så om man utgår ifrån till exempel lagar, strikt lagar, och inte liksom betraktar att människor begår brott för att de är programmerat på grund av de är muslimer eller de är kurder eller de är perser eller de är, det funkar inte. Men samtidigt som sagt, jag vill jättegärna dessa till exempel fenomen, på din fråga Kajuan, jag vill jättegärna koppla på till exempel frågor som berör jämställdhet bland kurder och andra hedersrelaterade våld. Det här de där sakerna vi måste liksom ta upp och debattera. Men jag vill jättegärna att vi försöker ta dem ifrån till exempel rasistiska föreställningar. De ska inte använda dessa som ytterligare bevis och indikation på att vi är människor som inte är kapabla att liksom uppföra oss korrekta. Det är det som jag blir förbannad. Annars, jag tycker de där problemen finns. Vi kurderna, de har ingen erfarenhet av att komma från demokratiska samhällen. Det fanns inga demokratiska institutioner. Det är naturligt att det tar tid tills människor kommer igång med de där sakerna. Men som sagt, dessa ska absolut inte användas för att återigen peka ut människor som just återigen på grund av kultur och etnicitet begår de där sakerna. Vi måste liksom bekämpa dem där och förhålla oss till på det sättet. Och ja, just det finns också någonting som kallas för omvänd rasism. Men jag gör en avgränsning. Ja, det finns inte utrymme i min forskning att titta också på andra sidan, men jag håller med det fullständigt. Och det kommer en hel del förenklingar. Det jag vill säga i min forskning och det som jag bedriver, att säga okej, den svenska debattsklimaten, ja, det är karakteriserat av de två härskande liksom, diskurserna. Det jag själv tittat på, det jag kommit fram till, de där slutsatserna. Och för att motverka det här, det finns för mig ett enda utväg, och det är betonat till exempel diasporiska och transnationella, det vill säga migrationens positiva dynamiska aspekter. Annars hade jag liksom haft uppdrag att genomföra sådana undersökningar på det fältet du säger, jag håller med dig. Och det är självfallet en motreaktion mot dessa liksom exkluderande praktiker som vi har jättemycket i svenska institutioner. Du får själv jättegärna titta. De människorna som håller på att omvända sig, de besitter inte maktpositioner. Det är i värsta fall, de är förorter, de visar reaktioner, de tar avstånd, de vill inte umgås med svenskar. Alla svenskar betecknas som rasister. Men däremot alla som sitter makt, liksom, tittar på institutionerna, på arbetsförmedlingen, på socialtjänsten, på universiteten. I min institution, statsvetenskap, minst 17 eller 20% av studenterna är unga som kommer från Mellanöstern eller från Afrika. Och det är, jag råkar vara det enda som representerar en annan etnisk grupp. Alla andra är bara etniskt svenskar och de aldrig kommer på fråga. Det är det som är problemet. Inte de där talarna som är förorterna människor formulerar. Det är många gånger tycker jag det hjälper inte. Men ändå det är så. Ja, jag tackar för fin presentation. Min fråga är den här förändringen i Sverige. När jag lyssnade på dig så fick jag en ganska negativ bild av integrationsprocessen i Sverige och hur den svenska majoritetssamhället ser på det hela. Det är intressant att jämföra Sverige och Tyskland till exempel, eller Frankrike, England. Om vi utgår från den kurdiska diasporas där och här, så tror jag att här i Sverige har vi inte bara på grund av svenska majoritets, det har hänt mycket saker här jämfört med andra länder. Det sitter 6 riksdagsledamöter och sen har vi i motsats till vad du visat för Zlatans begravning, att vi har till exempel Ola Hoffman med kurdiska direktör i parlamentet, i kungamottagningen använder samma direktör, alltså kurdiska direktör. Så att det här förändras mycket i Sverige också. För att vi har i skolsystemet just nu har vi många med utländska bakgrund, lärare, pedagoger som utbildar svenska barn. Den där motståndet som vi har upplevt, som du har visat från Lasermannen till hittills,
då som uppsticker som en sverigedemokrats tendens eller nydemokrati tendens, men samtidigt i samhället finns det en bred stöd för det här mångfalden. Vad tycker du om det? Alltså, har jag fel eller ska jag fortsätta vara pessimistisk för framtiden? Nej, jag ska ta det upp. Ska du ta emot några frågor? Jag ska svara. Vi har en fråga till dig. Tack för det. Det var jätteintressant och spännande presentation. Och det är jättekonstigt att prata med dig med en annan språk utan kurdiska. Men jag skulle fråga dig om vad tycker du om kulturkonflikt och hur kan det låsa sig i framtiden? Kulturkonflikt alltså? Ja, mellan andra och sin ställning. Och speciellt jag tycker det är jättebra fråga och dina kommentarer. Jag tror inte jag har sagt någonting som strider emot eller du hittar någon motstridighet i förhållande till dina antaganden och dina framföranden. Jag är inte pessimistisk, därför jag betonar liksom diasporas, liksom migrationens positiva och dynamiska aspekter. Och jag ser dessa, till exempel mina exempel också visar att det finns en ansträngning, det finns en kamp, det finns en daglig aktivitet och människor som måste dubbel anstränga sig för att komma åt de där platserna eller de här resurserna. Eller de ska synas i institutionella sammanhang, i arbetssammanhang, i bostadsområden. De där sakerna vi ser. Men däremot, detta har inte gett anledning att i Sverige, liksom, när det gäller på diskursiv nivå, det har inte gått åt rätt håll. Jag tycker vi är misslyckade med integrationen. Jag tycker det här är blivit mycket mer polariserat än det var en gång i tiden. Trots att till exempel grupperna bevisar betydligt mer indikationer på integration, på kooperativa liksom insatser i skolor, på universiteten, i alla möjliga liksom institutionella arrangemang och sfärer. Men ändå tycker jag det är någonstans där initiativet finns inte att ta vara på det som finns på riktigt och se just den här dynamiken eller det positiva. Vi går helt enkelt åt fel håll. Och jag tycker därför det är andra forskare betonar, det är inte jag, att integrationen i Sverige har inte blivit ett lyckat projekt. Någonting jag ska säga, jag tittar på de där listorna som söker pengar för integration. Jag har tittat på en lista på 100. Och titta vilka är som har fått de där integrationspengarna. Någon ishockeyklubb i Norrköping. Några till exempel lokala riktig etnisk svensk föreningar och allt det här. Du får pengar när du bildar, lite pengar när du bildar en etnisk förening någonstans i Eskilstuna. De kommer att söka liksom medlemskap hos ditt förbund. Så du får liksom lite pengar för att du ska underhålla din etnicitet och din kultur och sånt. Men däremot, resurserna för att du blir riktigt integrerad i samhället, det är fortfarande behindrat. Men människor kämpar, det är inte liksom svart och vit. Du lyckas ändå att passera de där barriärerna. Du lyckas ändå till exempel att hitta dig någon utbildningsplats, någon arbetsplats eller något boendeplats. Du lyckas. Men samhället har inte lyckats att inse verkligheten i vitt öga. Samhället fortfarande frenetiskt insisterar att det går åt rätt håll, att dessa är kriminella, dessa är terrorister, dessa är något sånt. Det är de där sakerna som fortfarande härskar i diskurserna. Det är varför annars är Sverige som brukar vara ett väldigt, vad ska man säga, tolerant, multikulturellt samhälle. Hur det kommer sig att Sverigedemokraterna utgör den största partiet just nu i Sverige. Och de fortsätter att växa. Jag menar inte att till exempel dessa föreställningar finns bara inom liksom, vad heter Sverigedemokraterna. De finns överallt, lika mycket hos vänster etablerat som höger. Och det är allmänt brett i alla institutioner. Oavsett vilken ideologi, men ideologi är inte hinder för att till exempel att betrakta människor med utländsk bakgrund på annat sätt. Vi har inte lyckats på de där punkterna. Annars
kurdiskheten har blivit mer frodade och tack vare den kurdiska intelligensen och samtidigt de resurserna som man inhämtar ifrån Sverige, man får av Sverige. Ola Hoffman som kommer och visar sig med kurdiska direkter, självfallet det omsidan också vinner någonting på det här och plockar några av mina röster. Det är inte det att de till exempel ren orientaliska, de är våra vita herrar och visar. Du betalar skatt, alltså du har absolut ingen obligation eller ingen sådär skyldighet att i evighet stå skyldig mot till exempel en student som är bara 21-årig och undervisar. Jag som betalat hans underhållare, hennes underhåll i alla dessa studier under 22 år som jag betalar skatt. Så ingen annan än dig som får se sig mer svensk än du alltså. Men du sitter definition på svenskhet utifrån dina liksom premisser och utifrån dina omständigheter. Och din kurdiska ska involveras och inlämnas i det här. Och du ska absolut inte kompromissa om det här. Och det var delvis också svar på fråga och den där frågan. Och på tal om kulturkonflikt och sånt, alltså det finns ett intresse härifrån i Sverige från majoritetssidan och inte minst bland mina studenter. Vi undervisar dem att det är Mellanöstern, det är väldigt komplext. Mellanöstern det är inte islam och islamismen det handlar om faktiskt massor med olika former av att vara muslim. Inte bara som shia, sunni, muslimer och ismaili och annat. Utan som ateister, som är icke-troende, lite mindre troende. Vissa som är bara under en vecka muslimer och två veckor senare de dricker alkohol. Eller det finns jättemånga. Alltså jag säger till dem, titta på det här som ni är rädda för, politisk islam. Det är ett totalt misslyckat projekt i Mellanöstern. Den har lyckats att åstadkomma statsbildning i 40-38 år i Iran. Och den går åt rätt fel håll. De kommer att förlora förr eller senare. Och de har lyckats att åstadkomma statsmakten 1 år och 3 dagar i Egypten. Och resten är som subnationella grupper i form av Al-Nasra eller ISIS och andra. Så till och med om de ser hela Mellanöstern som en islamisk fara, det är fel. Det är inte så. Så de felaktigt betonar det här. Men istället, vad är det som händer i Sverige? Som sagt, alltså 150 stycken attacker mot flyktingförläggningar och 0 attack från islamister mot till exempel svenska mål. Hur ska man förklara den där kulturkonflikten och balans? Det är otroligt obalans, det finns inte. Det är bara överbetonas jättemycket. Det är för att den besitter rasistiska undertoner helt enkelt. Ska vi samla upp några fler frågor? Du hade en, Jamil. Ja. Jag har 2 frågor egentligen. Det ena handlar om diaspora, kurdisk diaspora i Sverige. Du gav ganska intressanta bilder när det gäller möjligheter och dynamism som den här diasporan visar. Jag vill bara tyvärr vända ljuset till andra sidan. När vi tittar på den här kurdiska diasporan som bor här i Sverige så ser vi att det finns en elitgrupp som är politiska och som kanske representeras av här representation. Och sen finns det som vi kallar kuruer eller vattengrupp som kommer från central Anatolien, de kurderna som är inte elita, som inte hör till den elitiska gruppen utan vanliga människor som är efter sina bröd. Och förhållanden mellan det här eliten och den där massan som står där. Hur ser du den här klyftan och hur tror du att i framtiden kommer det här förhållanden utveckla sig i framtiden? Okej. Okay. Ja, det är den första frågan. Okay. Andra frågan handlar om lite allmänt. Alltså, när man ser på att den diasporan i olika länder så, jag vet inte, det är bara min observation. Jag ser att det finns en tydlig instängning av olika grupper. Se till exempel turkarna i hela europeiska länder. Just nu vi vet att det pågår en krig mellan Erdogan och europeiska ledare i olika fält och på olika sätt. Det man förväntar sig är att den diasporan skulle visa lite dynamisk och lite pluralist attityd. Men däremot, det som vi ser är att den turkiska diasporan krymper sig och instänger sig.
Och det är visst, alltså, är det en tendens som alla andra grupper, diasporiska grupper, visar sig? Eller är det någon tillfälligt fenomen som vi ser? Hur du förklarar den här instängningen i förhållande till den där kända diskussionen mellan konstitutionella medborgarskap i ena sidan, det som Habermas representerar, och de andra liberala tankare, liksom Kamilka och de där som framstår för mångfaldismen, och plus kommunitarismen som var den mest känd i USA. Hur du förhåller det här fenomenet med de här teoretiska diskussionerna? Tack. Yes. Ska vi ta, där är en fråga. Först och främst vill jag tacka den lärorika föreläsningen. Kanske två frågor kan man säga. I den modellen av integrering som Dr. Hallit presenterade, hur man förhåller sig till den pågående diskussionen eller debatten om subkultur som förknippas med förorter och samtidigt religionsfrihet. Dr. Khalid nämnde nyss att inga attacker från islamister har skett i Sverige mot svenska mål. Men man kan inte förneka vissa moskéer och islamiska föreningar roll i rekrytering i IS-krigare också. Mm. I den här modellen, hur ska man förhålla sig? Alltså vissa tolkningar av islam eller kanske vissa andra religioner också. Men jag har inte tillräckligt kunskap kanske om andra religioner. De är efter absolut makt, var de än befinner sig. Och i den demokratiska modellen i Sverige, hur ska man definiera? Alltså folk fattar helt olika det här religionen. Okej, jag tror jag först kanske svarar på att sammanfatta det här. Tack Jamila. Du hade två frågor. Alltså det här är, ja, just det, den där klyftan som finns mellan alltså en elitistisk grupp, och det finns faktiskt. Okay. Den elitistiska, och det är människor som kommer från landsbygden eller mer från liksom arbetarbakgrunden. Den där klyftan i Sverige är betydligt mindre än du ser i Tyskland till exempel. Och det är framtiden, vad kommer, det är en verklighet. Alltså jag måste säga att diaspora, det är väldigt komplext. Jag har bara svar på en bit av det här. Och det är aspekt och perspektiv som jag undersöker, inte på samtliga perspektiv. Charlotta som sitter här, hon har svar på vissa aspekter av diaspora, Mino Alinia och Berzo Aliasi och Östen Wallbäck. Var och en har liksom tittat på fenomenet utifrån det perspektiv de väljer. Så jag har bara i min forskning väldigt svar bara på det. Men däremot som säger återigen, tycker jag i Sverige det är inte så varit drastiskt det här. Eftersom det är eliternas roll i Sverige är väldigt avgörande för diasporisk organisering. Å andra sidan tycker jag det andra generation som jag nämnde i samband med de aktiviteterna på universitet, det håller på liksom att utformas en andra generation och tredje generation kurder här. Som ser på identitet och tillhörighet, diasporisk tillhörighet, utifrån deras egna ungdomsperspektiv, inte som mig och dig. De kommer att ha också fortsatt roll och sånt. Men samtidigt, å andra sidan, vi har mycket med kurdisk bakgrund och annat som lever i segregerade, och de har svårt liksom att i arbetslöshet och annat. Jag har inte liksom avfärdat det här i min forskning. Men eftersom återigen i den där presentationen ligger fokus mest på dynamism och positiv, det är därför betonar jag det här och inte tar upp den exemplet. Och andra fråga. Jo, självfallet, alltså det finns en teori som heter där statslös diaspora och statsbunden diaspora. De som är statsbundna, de behöver inte vara mycket mer politiskt aktiva, bara i förhållande till vissa frågor. Och mycket mer till exempel turkisk diaspora, de visar sig när kurderna gör någonting. Och det känns, det är kurderna, det är deras, det är deras de andra.
Så det är statsbundna utvecklare helt en annan strategi än statslösa som är kurder eller palestinier. Så det är därför du ser att alltså, turkarna behöver inte vara mycket politiska. Bara i de där sammanhangen där frågorna gäller kurder, de ska visa någon reaktion. Och ofta till exempel icke-demokratiskt, och det visas på ett konstigt sätt. Och självfallet det är, på tal om det, vilken vision, alltså det habermasiska eller det där vilkimlikas multikulturalism eller amerikansk kommunitarism. Sverige har ingen vision just nu faktiskt, jag måste säga. En gång i tiden på 70-talet de har utvecklat det så där multikulturellt, något sånt. Men just nu Sverige har ingen vision för integration. Ingen vision hur dessa olika etniska grupper ska liksom fixa samlevnad. Det är därför just det, på tal av Kakshans fråga, det du säger det är helt riktigt. Så det är därför i min framställning betonar jag den i mitten liksom. Jag tar den demokratisering, vilket betyder att i kurdernas fall, alltså diasporisk tillhörighet, eftersom jag tar det inte utifrån ett perspektiv som ska strida mot principen om mänskliga rättigheter och demokrati, hur mycket de förhåller sig till exempel kritiskt mot den härskande rasismen, lika mycket gäller det för kurder att förhålla sig kritisk och kompromisslös mot de krafterna som rekryterar ungdomar eller dessa religiösa centrum som visar sig i förorterna på det här sättet. Alltså jag tycker det dynamismen finns just att vara till exempel en representation för det riktiga transnationella civila samhället. Ifall. Men däremot, återigen, jag vill inte att det som alltså de där formerna av tillhörighet eller sammanslutningar som du ser i förorterna ska återigen inte vara anledningar där de ska hela köras över en enda kant och säga men det du ser det är helt riktigt, och det ska ingå i det kurdisk diasporisk dynamism att man ska förhålla sig kritiskt både till mot den härskande rasismen och just den där islamisering av förorter som pågår fullfart, inte så långt ifrån oss. Men jag håller på det är helt riktigt. Men som sagt, alltså den vägen i mitten som jag håller på, så det grundar sig på institutionellt, på civilsamhälle, på demokrati, på mänskliga rättigheter. Och det finns inte mycket att ska... Jag medger, jag känner, jag helt håller med det alltså. Men som sagt, dessa ska inte användas för återigen helheten ska kulturalifieras eller liksom etnifieras eller rasifieras. Ja, men titta, det som sker i förorterna, det är inte här. Det är vissa specifika grupper som håller på det, och det representerar absolut inte liksom helheten. Då är klockan... Jag tror det är mycket. Ja, så vi tackar Khalid för en jätteintressant presentation. Tack för frågor och för väldigt intressanta svar. Det finns mycket att återkomma till i den här debatten. Jag tycker vi är på en liten stor applåd.